Fan, hur kändes det då liksom att behöva åka ut första veckan? Hej och välkomna tillbaka till en ny matvideo. Idag står jag här i köket med Denise. Med Lin. Välkommen. Tack. Vi ska laga nyttig mat. Vi ska faktiskt göra en vegetarisk pastarätt med soltorkade tomater. Du sa när du såg det här så sa du att jag nog ätit den här förr. Ja men precis. Har du det? Ja, det har jag. Ja, det som är så roligt är att Denise kom in och bara så här: jag kan ingenting om mat, och sen helt plötsligt, ja men om du lägger lite mer pesto ska du ha lite mer matlagningsgrädde i. Ja men det här ska bli nice. Ja, ja. Det kommer bli sjukt. Är du hungrig? Jag är jättehungrig. Jag väntar till en dag på det här. Är det så? Ja. Så du har fastat hela dagen fram till nu? Ja. Då så. Och jag har precis varit och tränat, så det här kommer bli perfekt. Nu kör vi. Är du redo? Jag är jätteredo. Det känns som du är redo alltså. Ja, ja. Vet du vad? Du kan ju börja med champinjonerna. För du sa att du älskar champinjoner. Jag älskar. Du gör det? Ja, det gör jag. Finns det något som du hatar att äta? Finns det något som du verkligen är så här, usch, det där är äckligt? Nej, inte vad jag kan komma på just nu. Helt ingenting? Ärligt. Ja. Jag hatar till exempel brysselkål. Oh, men jag har typ aldrig ätit det. Inte? Nej. Vad är din favoritmaträtt då? Typ pastarätter. Mm. Ja, själv. Ja, men jag gillar pasta. Jag gillar ju kött också i och för sig. Ja. Typ såhär, speciellt när det är sommar och man grillar. Ja. Brukar du laga mat hemma då? Ja. Har du någon sån här typ paradrätt? Vad är din specialitet? Kycklingpasta. Mm. Det är nice med kollagen liksom. Själva. Jag brukar variera väldigt mycket, men jag äter typiskt sån här träningsmat. Ja. Så jag kör ju liksom så här havregryn eller ägg till frukost. Och sen innan träningen är det typ så här, antingen så är det typ kyckling med ris, eller så är det pasta med, jag vet inte, det kan vara allt från kyckling till nötfärs eller vad som helst. Jag hjälper dig lite med de här. Berätta lite om dig själv då. Jag vet ju att du är aktuell i PH nu. Ja. Och vi har ju träffats i studion en gång tidigare. Ja men precis. Studio Paradise. Mm. Och hur kommer det sig att du liksom ville vara med i PH? Men jag har alltid varit intresserad av tv. Okej. Okay. Och jag har alltid gillat dokusåpor. And I was like, I need to try that. Så du sökte? Du sökte in eller blev du... Det var faktiskt min lärare som tipsade in mig till produktionen. Din lärare? Min lärare, jag vet. Vad för lärare? Alltså han var min mentor i gymnasiet. Okej. Okay. Han... Vilken jävla mentor. Så random. Vet du, man brukar tänka så här, okej, men du vet så här, kanske ska skicka dig på någon så här, utbildning eller skicka, du vet så här, tipsa om massa feta böcker och sånt. Han bara, du, jag rekommenderar dig till PH. Ja, jag vet. Alltså det är helt sinnessjukt. Och grejen är så här, när han sa det till mig, jag bara, okej, då måste jag gå med i det här. Och ja, det var verkligen en helt, alltså, fantastisk upplevelse ändå. Mm. Men som sagt, det är ju en annan slags press där inne liksom. Eller vad tycker du? Jag förstår vad du menar. Mm. Och jag tror också mycket beror på vad man får för typ bemötande där inne. Precis. Av de andra och vad din roll där inne blir. Det kan, är så alltså, det är så här. Du kan vara den du är, men din erfarenhet kan vara typ så, eller hela grejen kan bli en dröm, eller så kan det bli en mardröm. Hänger du med? Mm. Det är så sant. Så här, till exempel, samma människa kan vara med två gånger. Och ena säsongen kan den vara en succé och den andra säsongen kan den vara en hel flopp. Ja, och det typ. Kan också bero på hur de klipper samtidigt. Det kan bero på många faktorer, du vet. Ja. Och typ så här dynamiken med de andra och sånt liksom. Ja, precis. Men varför har du alltid känt att du ville vara med? Jag vet inte, jag har bara känt det. Det har alltså verkligen varit så här, någonting jag behövt testa på. Och sen typ ta det därifrån. Varför gick du med i alltså Paradise Hotel? Alltså jag var med. Det var ganska länge sedan. Ja, alltså det här var ju fan 2014. Och jag var ju med för att... ja, men för jag hade precis bott utomlands i Spanien. Och så kom jag hem till Sverige. Jag behövde något jobb snabbt. Jag hade jobbat som säljare tidigare. Och jag skulle säkert börja med sälj igen. Men... jag vet inte vad det var. Det var sommar, så jag bara tog ett jobb direkt så här veckan och kom hem. Och så var jag jobbade då i den här matbutiken. Mm. Och sen när jag kör hem så får jag ett samtal. Och då är det någon från produktionen som ringer. Och jag tror att någon busringde, så jag la på. Oh, och sen ringde de igen, så jag la på igen för jag tänkte att de busringde. Ja. Och sen de bara, nej men alltså, vi ringer från den här produktionen, vi vill att du ska vara med. Mm. Och så blev det så att jag var med. Aha.
sen så blev du programledare. Ja, sen så började jag leda studion direkt typ efter den andra. Men så fick jag frågan att göra det. Hur fick, alltså de frågade dig bara eller? Ja, men redan innan jag var med i den andra så började jag leda ett program som heter Keep on Smiling. Jag vet inte om ni, om, är det någon som kollar som kommer ihåg Keep on Smiling? Skriv ja nedanför i kommentarsfältet om ni gör det, för att det programmet var det första jag gjorde. Det var sånt här, till exempel, säg du är med i programmet, du åker ut, så träffar jag dig och så får du göra en massa olika uppgifter. Du och de andra som åker ut, och så valde jag vem jag tyckte förtjänade komma in igen. Så det var en spin-off av PH. Så direkt efter passemeningen så stod jag utanför den grinden. Va? När man åker ut. Till exempel du hade åkt ut. Jag bara, du Denise, fan det där gick ju inte så bra. Nej. Du bara, nej. Men vet du vad, det finns fortfarande en chans för dig att komma in. Oh, men gud vad kul. Men det säger jag var ju också att det var jag som fick komma med beskedet att tyvärr. Du kommer inte få komma tillbaka. Då kanske jag bara, du har fått många olika reaktioner. Jag bara, ja verkligen. Jag bara, varför måste ni ge det jobbet till mig? Hur var du i skolan? Det har varit lite upp och ner i skolan. Mm. Men jag fick bra betyg. Okay. Så jag kan ju plugga högskolan om jag hade velat det. Liksom. Jag kommer nog plugga någon dag. Det är så? Ja. Du känner så? Själv? Nej, jag gillar det jag gör nu. Mm. Hjälper folk komma i grym form. Träna. Kommer 2021 bli året då du kommer i ditt livs bästa form? Det kan det bli med 12-veckorsprogrammet. Ansök till mitt träningsprogram idag genom att klicka på länken här nedanför som leder dig till trainerspine.com. Under 12 veckors tid kommer jag coacha dig, finnas där vid din sida och se till så att du kommer i ditt livs bästa form. Ta den här möjligheten, förbättra ditt liv, ta det till nästa nivå och bli den bästa versionen av dig själv. Vi hörs och ses snart. Tränar du något? Jag tränar. Alltså jag började ju för cirka 2 år sedan. Och då var det typ mestadels mina vänner som motiverade mig till att typ gå till gymmet. Och sen så blev det mer och mer motivation, för att det hjälper ju en att tänka mycket bättre och få ut tankarna. I din sån presentation i PO, det ser ut som du har abs till och med. Ja. Visst har du det? Alltså de målade ju abs'en. Nej. Ja. Jag tyckte det. Du vet, jag satt och kollade på den i presentationen. Ja. När du sitter där och skrattar så tänker jag så här. Jag bara, varför får jag en känsla av att de abs'en är typ dit målade? De var för det. Att ett, du sitter ner. Ja. Det är väldigt svårt att ha synliga abs när man sitter ner. Men sen på ett sätt så tänkte jag, fan det kanske ändå är. Varför målar de dit abs? Va? Eller alltså, var det du som ville att de skulle göra det? Alltså tjejerna gjorde ju det. Och tjejerna gjorde ju typ så här. Det roliga är att de gjorde under rumpan så att det skulle bli en contour. Alltså på dig eller på alla andra? Alla andra och mig. Nu är vi klara med vår otroligt goda vegetariska pasta. Ja, men verkligen, äntligen. Är du hungrig? Jag är så hungrig. Du har inte ätit på 2-3 dagar nu. Ja. så nu ska vi käka. Häng med. Boom. Okej, du får börja. Jag får börja. Ska jag betygsätta den? Ja, vi kör 1-10. Okay. Så får du ge betyg vad du tycker om den. Okej, okay, vi kör. Alltså den smakar jättegott. Är det så? Alltså ja, den är jätte godkänd. Wow. 1-10, vad säger du? Alltså utan att ljuga, 10. Fattar ni? 10! Jag var rädd. Jag måste fråga dig liksom, nu så är du ju aktuell med PH och sånt. Mm. Och det har ju varit så här en del snack om dig liksom. Du hamnade liksom i tjafs med din klick och sen hamnade du i tjafs lite så här med Lisa, sen hamnade du tjafs med Andy, så du var liksom så här. Du kom in med lite attityd, men du stod ändå upp för dig. Hur kommer det sig att du hamnade i så mycket drama? Alltså jag kan verkligen ta och säga liksom att första dagen, det första dramat, alltså så här, det hade inte ens behövt bli ett drama. Jag kunde ju liksom verkligen uttryckt mig på ett annat sätt för att det inte skulle eskalera, men jag tror där och då eskalerade det just för att jag typ drog till åt sidan och försökte bara lätta på mina känslor. Men sen så drog ju hon in Annie och det var så lite så här, kan inte vi få någon stund prata själva utan att det ska bli bam. Du snackade om ditt lilla tjafs med Tilda starten, och precis. Annie, exakt. Och där, när ni satt vid trappan. Mm, och där blev det lite så, men jag tror att det här med Andy, det var inte jag som bråkade med honom. Det var han som blev bråkade med mig, för att han blev sur för att inte jag ställde mig bakom honom helt enkelt. Så men, han började bråka med mig. Men om vi spolar tillbaka till just det här dramat med tjejerna. Mm. Gjorde det dramat också så att ni liksom så här, amen,
det var inte ni tre längre, utan det blev liksom lite separat. Alltså det är ju det. Det blev ju lite så. Det förvärrade situationen, för att jag såg ju redan ett mönster, och det var där mina känslor kom ifrån, att jag kände mig redan som tredje hjulet. Ah. Och som sagt, jag borde inte ens, alltså såhär, egentligen tagit upp det i ett spel. Men mina känslor var så starka, så jag kunde inte hålla tillbaka. Plus, du var ny. Det var första gången du gör det här programmet. Du Precis. Kanske inte riktigt förstod typ, vad ska man säga, spelreglerna. Det finns egentligen inga spelregler, men inne i huset, för att komma långt, så behöver du ibland inte säga vad du vill säga. Och ibland behöver du säga det du inte vill säga, men du behöver säga det bara för att det är det rätta att säga. Exakt, och det är ju det. Där krockar jag med mina egna känslor. Du var lite för, du kände att du behövde vara riktigt real. Exakt, jag kände att jag behövde vara mig själv. Och det blev det fast 10 gånger värre typ. Alltså så. Och sen så är det inte normalt att man är, alltså, så här, i ett hus var, utan telefon. Det är en ny obekväm situation. Och liksom så här, jag tror att min kropp reagerade som den gjorde. Och jag kunde bara inte helt enkelt hålla tillbaka när jag kände någonting. Och sen så får man inte glömma att vi drack en del skumpa. Och det var oftast då känslorna kom fram. Det var faktiskt when a champagne hits, gotta go. Men Lisa-dramat, hur fan, för jag som tittare, jag känner så här, du får ju rätta mig om jag har fel, men jag känner att det känns som att ni är väldigt lika och därför bråkar ni. Ni båda två har starka personligheter, ni båda två gillar liksom så här att vara i centrum ändå. Och ni båda två liksom står upp för er, ingen av er kommer att backa undan. Och det blev liksom, två plus blev bara så här. Det blev för mycket, eller? Det känns som att typ sekunden Lisa såg mig och visste att pakten ville ha ut mig. Hon träck på det, alltså så uppfattar jag henne. För att hon såg en väg in genom att putta ut dig. Ja, precis, men eller? Jag tycker inte man ska låtsas glömma folks namn och liksom hålla på det där sättet. Men tänk om hon glömde ditt namn på riktigt då? Nej, hon gjorde inte det, för att hon velade mellan Destiny och Denise under dagens gång. Men jag höll tillbaka och jag tänkte, okej, igår var det bråk, jag ska inte bråka idag. Men det gick av gränsen när hon literally försökte liksom hålla på där på sanning och konsekvens. Jag tyckte inte om att hon försökte typ ställa sig över mig. Alltså jag tänkte av gränsen liksom. Och varför ville de ha ut dig? För att de tyckte att jag var oförutsägbar. Det är det de har sagt till mig liksom. Känner du själv att du var det? Nej, för att alltså så här, bara att jag visar mina känslor betyder att jag kommer, alltså jag tycker om er. Och det är då liksom så här, de borde ändå förstå någonstans kanske, okej, och känner så här, men kom igen nu, du överreagerar, vi ligger där bakom oss och liksom går vidare. Men det är svårt att säga också, jag kan ju inte säga, jag kan inte prata för andra heller liksom. Och sen så börjar ju ni tjafsa väldigt mycket, alltså när jag såg det bråket så tänkte jag så här, shit alltså de kommer ju börja slåss snart. Hade det inte varit för huset så hade ni ju typ börjat slåss. Om det inte hade varit så att man blev diskvalificerad. Så hade någon av er liksom, var det någon drink som åkte i någons ansikte? Nej, liksom. Det var inte det. Är ni vänner idag? Vi är inte vänner idag. Ni är inte vänner idag? Nej. Men vad hände sen mellan dig och Andy? Varför började ni tjafsa? Var det för att liksom, du hade en chans hos Andy att kunna liksom stanna kvar i huset. Men han valde hellre att spela med Moa och det fick dig liksom att bli lite ledsen. Var det det? Det roliga är ju att han klagar i synk och bara, åh, hon har pippat mitt huvud hela dagen. Såhär, jag har lovat Moa, men han sa det aldrig i mitt ansikte. Om han hade sagt det till mig, då hade jag inte stört henne mer. Och sen så gjorde jag mitt beslut att inte ställa mig bakom honom. För att det man inte heller får se i dag tre är att han försöker förstöra spelet för mig. Han hittade på att vi kände varandra och att vi hade snackat med varandra till killarna när det var eliminering. Och därför trodde jag jättestarkt på att jag skulle ryka. För att om de tänker så, okej, Lovisa, hon känner inte Andy, men Dennis kanske känner Andy, då blir det ett större hot. Känner ni varandra? Nej, vi hade bara följt varandra på Instagram och han hittade på att vi hade pratat med varandra. Och då tänkte jag, nu kommer jag ryka idag, och då gjorde jag inte det ändå. Så det var lite så, jag fick inte så bra vibbar från honom. Fan, hur kändes det då liksom att behöva åka ut första veckan? Jag körde ut mig själv. Ja. Och jag gjorde det för att jag kände att jag, som sagt, jag hade inte så många att prata med. Jag kände mig jätteisolerad och jag hade typ bara mig själv i princip. Och det tog på mig mer än, alltså så här, ingen människa kommer kunna se genom skärmen liksom. Det var jobbigt va? Det var jättejobbigt och jag hatade liksom bara hela grejen. Alltså det blev för mycket för mig.
Så då backade jag ur. Var det tufft sen när du stod liksom bredvid Nicole och du behövde lämna och hon frågade liksom hur det kändes? Nej, alltså det roliga är ju typ så här att jag kände bara att I'm so done. Alltså jag är så fucking klar. Hej då. Och jag kände också att så här, jag gjorde någonting bra för pakten. Jag, alltså i princip, jag berättade inte deras plan om att skicka Lisa. Och jag gjorde det bara för att jag tyckte om dem. Helt ärligt. Så jag kände att jag lämnade huvudet. Så jag kände att jag lämnade huvudet på hotellet. Nej, gick men ut utan huvudet. Alltså, jag kände jag fattar. Du lämnade med rak rygg. Ja, alltså ja. Det är det jag kände. Hade du velat göra igen programmet? Jag hade kunnat göra om det igen. Jag ska inte dra, alltså så det handlar ju också om säsongen, vilka är där och hur man presterar också. Mm. Det är ju, it go both ways. Like. Ah. Så jag kan inte säga att jag inte hade gjort det. Mm. Idag är du ju premiär för studion, Studio Paradise. Mm. Hur kändes det där? Alltså att träffa liksom Lisa, träffa Andy. För det blev ju väldigt heta diskussioner i studion. Och jag sa ju det till liksom er i efterhand. Jag bara, det här var nog mer drama än det här har vi aldrig haft i studion. Jag säger, jag länkar faktiskt Studio Paradise-avsnittet här nere för. Så ni kan klicka här så kommer ni direkt till premiäravsnittet av Studio Paradise. Där bland annat Denise var med och gästade. Och det blev ju väldigt mycket tjafs och drama. Mm. Hur kändes det? Jag blev jätteledsen för att jag kände att först så ville jag inte dyka upp egentligen. För att jag kände typ att jag vill bara lägga det här bakom mig. Men sen så tänkte jag, om inte jag går dit så kommer de prata om mig och få det att se ut som att deras sanning är liksom den rätta sanningen. Jag måste ändå komma och berätta min sanning. Mm. Och sen så får folket liksom avgöra. Mm. Och jag måste ändå fortsätta stå på mig liksom. Mm. För om inte jag hade gått dit och stå på mig och stå upp för mig själv, ingen annan hade gjort det och då hade det bara blev så himla fel enligt mig liksom. Exakt. Ja, för det är ju din möjlighet att berätta hur du såg det. Ja. Ur dina ögon. Precis som de kommer berätta hur de såg det ur sina ögon. Snackade ni något efter studion? Om vi snackade efter studion? Nej, det gjorde vi inte. Ingenting? Nej. Alltså jag tror inte det finns så mycket att prata om egentligen. Det vi krockar för mycket. Det blir för mycket. Man kan inte tvinga fram vänskaper liksom. Även om man hade velat. Jag tycker inte något ont om någon av dem. Alltså vare sig de pratar dåligt om mig eller inte. Vi kan sitta och prata. Men om ingen viger sig och säger okej, shit, jag hade kanske fel där. Då kommer man inte komma någonstans. Och det var i princip det jag gjorde med Annie och Tilda. Jag sa bara, jag vet att jag bemötte er jättefel. Mm. Och jag har bett om ursäkt för det. Och det är väl liksom så här, vi la det bakom oss. Men nu när allting bubblar upp igen, då blir det liksom så att vi kommer tillbaka till känslorna. Då hamnar vi tjafs igen. Och det var det vi kom fram till. Vi lägger det bakom oss. Vi förstår båda sidor, men vi kanske inte kommer 100% överens. Och det är ju det egentligen, alltså vänskap ska gå ut på. Mm. Att man ska förstå varandra sidor, men ändå lägger det bakom sig och bara kunna. Så här är det liksom. Och lite syftet med programmet är just att folk ska krocka med varandra. Mm. Man stoppar ju in folk som man vet kommer ha lite drama, ha lite disputer och så vidare. Det hade varit ett tråkigt program om alla var bästa vänner. Det var bara så, kan du hämta en vatten till mig? Absolut, det gör jag. Vad vill du ha sen? Du vet så här, det hade inte det funkat. Inte mer, man behöver folk som är så här, gå och gör det själv, vem fan är du? Du vet, för att det är underhållning i sin tur. Så att man måste ju ändå komma ihåg det. I slutet på dagen så är det ju liksom det är showbiz. Ja, om man inte kan få det funka alltså så här efteråt. Mm. Och inte kan kanske vara okej, shit, det här hände, förlåt lala. Och gå vidare från det, då får man bara helt enkelt se det som typ ett jobb egentligen. Och bara, det här hände där och då, ska man in igen, då kanske man kan göra det på ett bättre sätt. Men man får i alla fall se det på, ja. Men många säger att du är bra på att göra TV. Du är inte rädd för att säga vad du tycker och tänker. Har du ökat mycket så här, följare och sånt på Instagram? Oh ja. Hur mycket då? Typ 30 000 följare. Åh jävlar. Det är ju sinnessjukt. Alltså, på bara några dagar? Ja. Har du fått mycket så här DMs och sånt? Ja. Vad skriver folk för det mesta då? Majoritet är positiva kommentarer. Trodde du att de skulle göra det? Det är ju det, alltså såhär, jag var ju fortfarande en såhär blackout när jag kom hem och bara, vad hände precis typ? Men jag tänkte liksom såhär att jag är inte människa som bryr mig om hat och sånt. Jag har liksom såhär särskiljat på det. Men det är klart att nu när allting har sänts och så och jag märker hur
folks DM som är positiv och verkligen påverkar mig så positivt. Mm. Så att du är så här, shit, jag uppskattar det här, för tänk om det hade varit tvärtom. Mm. Vad hade jag gjort då? Och det är en helt annan femma liksom, vara med i TV och kanske ha varit influencer innan och bara fått så här några DM. Så bara, ah, det är bra jobb, bla bla. Men nu är det så här, man får se liksom de extrema sidorna som man aldrig skulle kunna kanske tro sig se. Typ av mig, exempelvis. Men är du, hur är du i verkliga livet? Är du som i programmet i verkliga livet? Hamnar du oftast i drama? Jag är typ en expert på att lägga, som sagt, saker åt sidan när jag märker att det inte funkar. Om jag skulle vara ute på klubben och så att någon hade försökt skapa drama med mig. Alltså det är ju väldigt så här, man måste ju tänka en extra gång, men det är ju svårt. För att det är ju det som händer där inne. Vi dricker och bråkar. Och det blir lite så här, man vet ju egentligen aldrig hur det skulle se ut, fast det är ju inte mitt vardagliga jag. Jag tänkte jag ska avsluta med 5 stycken snabba och 5 stycken fyll i meningen. Hamburgare eller pizza? Hamburgare. Om du fick ha en superkraft, vilken hade du valt? Osynlig. För du vill spionera folk. Jag vill veta vad som händer, men vet du vad man inte ska ta för superkraft? Läsa tankar. Ja, ska se varför, för vi alla tänker så skitsat. Alltså så här, det är inte bra. Det är brukar du tänka skitsat? Jag tror alltså, vi alla har våra privacy fall. Vad brukar du tänka? Berätta något sjukt. Nej, det är lugnt, tack. Hade du velat gå fram i tiden eller bak? Mm, bak. Om du hade kunnat vara vilket djur som helst, vilket hade du varit? Jag vet inte. Vad hade du varit för djur? En häst. Jag tänkte också en häst. För, ja, men du kan också vara en häst om du vill. Ja, nej, kanske en. Jag hade velat typ leva i vattnet och se vad som händer där nere liksom. Mm. En sköldpadda? Ja, men de är jättesega, så det hade inte funkat för mig. Men... Om du hade kunnat resa vart som helst i hela världen just nu, vart hade du rest? Dubai. Det första jag tänker på när jag vaknar är... Borsta tänderna. Jag hatar när folk... Inte kan säga saker i mitt ansikte. Det jag söker hos en partner är... Ärlighet. Om jag hade kunnat jobba med vad som helst så hade jag jobbat med... Inte jobbat alls. Vadå, vad ska du göra? Du vet, jag kör hobbies, hoppa, live that life. Hade du inte tröttnat, tror du? Då får jag väl börja jobba i sådana fall. Om du fick äta middag med vem som helst, levande eller död, vem hade du ätit middag med? Kanske han som skapar Apple, I don't know. Steve Jobs? Ja, alltså såhär, jag tror verkligen om man hade suttit vid bordet med han hade levererat alltså. 100%. Han var ju sjuk, han var riktigt visionary. Ja men fan vad kul att du kom hit. Riktigt roligt. Detsamma. För alla som kollar, var hittar de dig nu? Ni hittar mig på Instagram, YouTube och... TikTok. Ja, men TikTok, Denise Melin, allihop. Har du TikTok på riktigt? Ja, nice. Okej, okay. Så vi länkar till YouTube, IG och TikTok där nedanför. Där hittar ni Denise. Och för alla er som tittar nu och som vill komma i riktigt grym form till sommaren, träna stenhårt under våren, ska ni kolla på länken här nedanför oss och då kommer ni direkt till min hemsida, trainwithsmile.com. Där kan ni ansöka idag så ska vi komma i grym form tillsammans. Ta hand om varandra, ha det bäst. Hej då. Ciao. Ciao, ciao.